när det är så varmt och kvavt ute så pallar man ju inte käka något tungt. Man vet ibland inte alls vad man vill äta när det är så varmt. Helst slipper man. Men idag har vi folk över som ska käka lunch. Och jag vet vad vi ska äta. Det ska bli en fantastisk sommarbrunchlunch. Eller något. Vi går in på Ica. Alltså det finns ju en räddare i nöden. När det är så varmt och man ska slänga ihop någonting snabbt. Det är ju charkdisken. Där kan man ju plocka ihop allt möjligt gott. Men sen också en schysst sallad. Och sen tänker jag har lite skaldjur hemma som vi ska använda. Hejsan. Bresaola. Vad är det? Det är innanlår det där va? Oxinnanlår. Ja. Och lufttorkat bara. Helt utan fett. Och så lufttorkade. I bergsgrottor. Det är därför den är så god. Ja. Någonting annat jag kan hjälpa till med dig idag? Nej, bara den idag. Ni har en jättefin dag. Tack. Tack, tack. Och sen till bresaolan så tänker jag att vi ska köra parmesan. Vi ska ha rucola, citron och lite olivolja. Det blir typ som en carpaccio fast ja, det är nice. Ni kommer att få se. Rucola. Vi ska också göra en tomatröra som vi kommer att servera på lite grillat bröd. Men här kan man ju bli lite så här ställd. Alltså, det finns ju en miljon olika tomater om du tänker på när du går in i butikerna. Vi ska ha vanliga kvisttomater. Inga avancerat. Sen ska vi ha... Jag tänker att vi kör lite vattenmelon och fetaost. Nu har vi bara sådana här minisar här. Kan du den här när man piskar upp dem? Grejen är, det här funkar ju. Det man ska göra är att när man piskar på den så här, så ska den kännas liksom lite spänstig i köttet. Det ska inte kännas mosig. Hör ni? Det är liksom dong, dong. Liksom den här kommer vara bra. Den är perfekt. Eller där har vi riktiga bamsingar. Här har vi grejer. Grejen är, då har den legat här på det gula och så har den legat och mognat så. Den här är, jag känner vibrationen. Danna, smiska till den här och känn. Liksom den, det är liksom, det har vibrationen. Så den här är jättebra. Ja, vi ska ha lite citron. Citroner finns ju också lite så här hacks på när man handlar. Grejen är att när man säger citron för mig, när de är som bäst, då ser de ut typ så här. Alltså de är liksom, de är grönt på, för de är liksom lite surare. De här som är knallgula, ska hitta någon här. Den här är lite sötare och man vill ju ha citron för att den ska vara sur, i alla fall jag. Till det här vi ska äta om. Så då plockar de här som har lite, som har mycket grönt på sig. Ja, så ska vi ha vit. Ska vara vitlök. Va? Det ska vara vitlök ska vara. Det finns ju tricks på vitlökar också. Grejen är så här. Jag brukar kolla på desto mer liksom skal de har på sig, desto bättre brukar de vara. Den här till exempel har massa skal på sig, så den här kommer att vara, det kommer att vara kanon, antar vi. En chili behöver vi. Och mynta ska vi ha. Alltså det är skitjobbigt det handlade. Jag står ju verkligen och inspekterar grejerna när jag köper dem. Titta här. De var jättefina. Ska vi ha lite feta. De har ju inte märket som jag egentligen vill ha här, men vi får ta. Vi tar Icas egna, den blir bra. Det ska vara bröd. Vet min fru, hon hatar ju att gå och handla med mig. För jag är en riktig, jag kan ju driva runt i så här stora butiker i flera timmar. Alltså, säkert 2 timmar utan att skämmas och gå runt och snacka och smakprova och göra allt sånt. Men jag älskar, även om man är utomlands och åker liksom till andra länder, så tycker jag det är sjukt kul att gå in i butikerna och liksom plocka och se nya grejer. Alltså egentligen när man står här, man vill ju liksom klämma på baguetterna och, liksom och känna på dem. Men det är inte så poppis i coronatiden. Man får göra lite. Det är bra.
för ni som undrar, det är många som frågat vad man kan köpa baguetterna till att göra den här Gunterskorven. Kommer ni ihåg när jag gjorde den där videon? De här har jag börjat använda. De här är perfekta för de är, liksom, har supermjuk yta och liksom blir krispiga när man rostar dem. Så ska vi bara ha lite olja och sen är vi typ klara. Och här är ju nästa djungel som man kan stå och stirra sig blind i flera timmar om man är som mig. Alltså olivolja, det finns ju hur många som helst att välja på. Så försöker man kolla på bilderna, vilken är bäst. Vilken är... Det jag har lärt mig om olivolja, oftast de som har det här märket, den här äkthets- eller liksom origin-märket, är alltid bra. Och då brukar jag tänka att jag ska försöka hitta en så billig som möjligt med det märket på. Så blir det alltid skitbra. Där har vi. 90 spänn. Det känns som jag har glömt sjukt mycket grejer nu, men förmodligen så har jag lite grejer hemma också. Det blir en sommarbrunchlunch oavsett. Ja, undrar hur mycket den vägde. 14,6 kilo vägde den. Så där då. Då var det dags. En enkel, snabb sommarbuffé. Det här kommer gå sjukt snabbt, så det gäller att hänga med. Vi börjar med det som tar absolut längst tid. Det kommer vara de här. Scampi i vitlök, chili, olja, så vi kan doppa bröd sen. Gott uppskattas av alla. Olja, ganska mycket. Då kör vi lite vitlök. Och det bästa med att jobba ute, det måste ändå vara att man enkelt kan göra så här. Ja. Och den här finhackar vi, det här vill man ju ska smaka ordentligt med vitlök. Alltså. Så bara rakt ner i oljan. Chilin ligger kvar på bandet på Ica. Så vi använder chili flakes. Persilja. Bara hacka ner lite grovt här. Och sen ställer vi den här inne på grillen bara tills det börjar bubbla lite och så kastar vi på scampin. Sen nästa, då har vi de här superräkorna här. De tänker jag att vi bara drar ett snitt i ryggen så här. Så vi öppnar upp dem så vi kan få in lite god smak här. Och såna här räkor hittar man inte överallt. Just de här kommer från Fisk och Skaldjursbilen. Fri hemkörning. Det är bara att ringa dem så kommer de hem. 599 kostar en sån låda. Och det här är färdigkokta varmvattensräkor. Så vi ska egentligen bara smaksätta de här och värma upp dem på grillen. Så, nu har vi öppnat upp de här gambasarna. Kör vi på lite salt. Ni som har varit i Spanien, de här är spanska, vet att de har ju väldigt dåligt med salt på sina räkor i Spanien. Får man alltid lägga på lite extra. Svartpeppar. Alltså det är sjukt vilken skillnad det blir när man motlar det så här. Sen hade jag lite kvar här chimichurrin. Den går varm den här sommaren. Ni som har kollat och följt ett tag vet ju att det här är den här chimichurrin som vi har i korvrullen. Den går varm hela sommaren. Så på med den bara. Så blandar vi runt här lite. Så får det stå och gotta sig lite. Ska vi se hur det här ser ut. Yes! Oljan är varm, den bubblar. Rakt in med scampi-räkorna. Lite salt. Svartpeppar. Och en skvätt citron. Så får den egentligen bara stå tills räkorna börjar bli lite röda så är det klart. Så tar vi våra uppsnittade räkor. Och lägger dem på spetsen. Sådär. Nu är vi strax klara. Det går fruktansvärt fort. Vi ska skära upp vårt bröd. Vi ska grilla lite, tänker jag. Det är bara så här. Nu ska vi grilla lite yta på de här bara. Scampin ser också klar ut. Så den ska vi flytta bort från värmen. Så, nu börjar de klara. Så. Då tar vi bara den här. Så börjar vi lägga upp det här. Skönt rostat bröd. Och nu till världens enklaste, fräschaste sommardipp. Eller vad man ska kalla det. Tomaterna. Bara river vi så här.
sista på den här när man river ner så liksom håller man platt bara så känner man hur köttet försvinner och det blir bara skal kvar. Det blir lite vätska över så här. Den häller liksom man av. Pressa lite. Lite vill vara kvar så. Salt. Svartpeppar. Och så olivolja. Så, nu är det dags att kutta vattenmelonen. Innan det så smäller vi på de här. Man vet inte var man ska börja. Jag gör så. Får vi se om det var bra klappat nu då. Madonna mia! Så får vi väl ta en liten slant av den här då. Vilken bra vattenmelonsklappning måste jag säga. Den är ju suveränos. Och så kör vi våran fetaost. Och pricken över it på det här då, det är ju färsk mynta. Vi kan riva på bladen så här bara. Aktiv skälkarna bara. Så, Bresaulan. Det fanns en anledning till att jag sa till henne att lägga dem liksom on lot, två papper. Därför att då kan man enkelt göra så här. Kommer nästa. Så kör vi på våran rucola. Kör lite citroner. Parmesan. Och sen olivolja. Voilà! Har vi den klar. Gambasarna på grillen är klara. Lite extra salt är alltid bra. Och en liten skvätt. Hoppa! Sen kommer våra skampiräker i olja. Den har gjort sitt. Och så lite färsk persilja. Tomatröran. Ja, det var en snabb. Från att vi började till att vi blev klara. Exklusiva handlingen och lite förberedelser. Topps 30 minuter så har vi en sån här kanonlunch. Nu ska jag berätta för er hur det smakar. Tar man lite så här. Snurrar runt på gaffeln. Så. I say no more. Sen det här är nog min favorit. Vitt bröd, skampiräker, olja och vitlökschili. Ni måste prova. Vad god den var. Och det här. Andrea Bocelli, behöver jag säga något mer? Ja. Och så lite mynta, melonfetaost. No way. Ja, wayle. Alltså ni förstår inte hur gott det här är. Och så en liten räkis på det. Kallas finito. Det är allt ni behöver i sommar. Glöm inte tryck på like, prenumerera. Ciao.